Och då ska jag berätta lite grann om ditt projekt som heter Tillbaka till folkhemmet. Och det här är ju en föreläsning som jag brukar ha för bebyggelseantikvariestudenter som går tredje året och läser den här kursen som heter Bebyggelsehistoria 3. Och bakgrunden till det här är ju då att jag skulle ha en övernattningslägenhet och funderade på det här med byggnadsvård och lägenheter. Det är det som är utgångspunkten. De som är i den här branschen, de vet ju att det här begreppet folkhemmet, det är ju liksom ett tillhygge, får vi nästan säga, som folk lägger det olika värderingar i. Ibland är de dystopiska och ibland är de utopiska och ibland är de nostalgiska. Men jag uppehåller mig vid form och arkitektur och innehåll i det här och lägger liksom inte några kanske sådana värderingar i det så mycket. Jag har ju en bakgrund då, dels inte bara som universitetslärare och konstvetare utan också som stadsantikvarie under lång tid och även som renoverare. Så att jag har hållit på med annan byggnadsvård tidigare. Under 1990-talet så höll jag på med ett gammalt 1800-talstorp och lade ner mycket krut på det. Och jag har också varit involverad i restaurering av en 1700-talskvarn. Det finns en särskild hemsida om det för den som är intresserad. Och jag har också varit engagerad i en lokal hembygdsgård. Så jag har hållit på med lite av olika slag av byggnadsvård. Och som stadsantikvarie så sysslar man ju mycket med rådgivning och funderingar på vad som passar var och i vilka sammanhang. Sen är det också här, det här är en intressant fråga. Vi har ju alla någon sorts relation till byggnader och bostäder från olika epoker. Det blir mycket en generationsfråga. Och jag är ju då generation 1960-tal. Och om jag funderar på vad är det för bostäder som jag såg och har utsatts för, höll jag på att säga, eller upplevt tidigare, så var det här ju någon sorts verklighet som fanns kvar när jag var barn då. Vi bodde i en 60-talslägenhet. Jag minns mycket tydligt min farmors lägenhet från 50-talet. Och under 90-talet så kom jag också bo i några olika 50-talslägenheter. Det var innan det här med 50-talet kanske var så väldigt hypat. Men det blev ju några olika lägenheter från den här perioden. Och det har nu också spelat in i det här. Och det skiljer sig då naturligtvis hur vilken generation man tillhör och man har olika minnesbilder och olika syn på det här kanske. Man kan väl också säga att mina föräldrars hem var ju väldigt fullt av 50-talsprylar från när de gifte sig. Och på 1970-talet så tyckte man det var det fulaste som fanns. Så det är också alltid intressant det där med värderingen av artefakterna och av byggnaderna. Att det är det där som är lite halvgammalt. Det skäms ju ofta människor för och vill på något sätt städa ut. Men 50-talet är ju komplicerat tyckte jag som antikvarie. Dels att det är väldigt hypat vad det gäller möbler och design och keramik och allt vad det är. Och design och så. Men samtidigt såg jag då många byggnader från den här perioden som har misshandlats väldigt mycket. Det gäller inte minst alla sådana här gula villor med röda tegeltak som skulle putsas vita och få grå betongpannor. Så det har jag också sett som ett sätt att nedvärdering av den här perioden. Och likadant är det ju då med bostadsrätten. För att det där handlar ju då om en lägenhet och det handlar om en bostadsrätt. Och den bakgrunden var ju egentligen då att jag skulle ha någonstans att övernatta när jag jobbade i Göteborg och funderade på vad ska jag hitta för någonting i något lämpligt ställe. Och så tänkte jag att som antikvarie så vill jag ju ha en lägenhet som inte var då ihjälrenoverad utan som hade kvar lite av sina ursprungliga kvaliteter. Det var min utgångspunkt. Och så gjorde jag som alla andra att jag började surfa runt här på Hemnet och blev sådana här Hemnet-knarkare som det heter och tittade. Och ju mer jag tittade ju mer tyckte jag att allting såg likadant ut. Det var samma citroner och samma sådana här basilika kärl och det var samma svartvita foto av Brooklyn Bridge på alla väggar och allting var vitmålat och såg ganska likadant ut alltihop.
Och tänkte att det här är någon sorts mäklarestetik som går ut på någon sorts utslätning, någon tråkig minsta gemensamma nämnare att, och som alla förutsätts tycka är snyggt. Och det här tyckte jag kändes som att de här stylisterna, de på något sätt, de ser ju inte kvaliteterna, de vill ju släta ut kulturarvet och bara göra det till något helt enhetligt. Så att det är en utgångspunkt är irritation. En annan utgångspunkt är då begränsad budget. Och jag tänkte, ja, men man kanske kunde ha en lägenhet så kunde man inreda den lite billigt med lite släktklenoder och diverse fynd. Och sen kunde man gå på lite loppisjakter och så kunde man fundera på vad man hittar. Att det också handlar om någon sorts återanvändning. Och då blir någon form av hobbyprojekt blir det här. Det här blir liksom någon form av dockskapsprojekt, får man nästan kalla det som för då. När man funderar på vad kan passa ihop med det här och hur ska det bli så och så vidare. Och då tycker jag ju att en byggnad och vad man har i den gärna ska hänga ihop för då blir det en helhet. Man kan se det här som en stilövning, men jag tror att om jag hade köpt mig ett lägenhet från 20-talet eller från 1880-talet så hade jag nog liksom varit lite triggad på att på något sätt ha in ganska många grejer som hängde ihop med den byggnadsepoken också. Och så tänkte jag så här att jag har ju ett annat hem i Skåne då, där är det mer ålderdomligt, där är det mer nyrenässans och allmog och jugend och sånt. Och då tänkte jag, men det behöver jag inte ha i min övernattningslägenhet, jag kan ju ha någonting annat där så blir det roligt. Omväxling förnöjer. Och sen var också min tanke att om jag gör det här och på något sätt offentliggör det här så kanske jag skapar inspiration för andra att gå varsamma fram med sina lägenheter. Och ganska snart efter att jag börjat så kom de här igång med det som heter renoveringsraseriet. Så att de kom igång med det här renoveringsraseriet och även Gård och Torp, de brukar ju då ha sådana här lägenhetsspecialer, specialnummer också ibland. Men ofta verkar det som att byggnadsvård har blivit liksom någonting som ska ske i röda stugor, kanske lite väl mycket och lite väl lite i bostadsrätter. Så att man kan ju fundera på då, hur säljs de här lägenheterna? Ja, de säljs ju då som sagt ganska utslätade. Det ska vara väldigt vitt och svart och det ska vara liksom de här standard sakerna som man ställer in. Och man liksom slätar ut det till något som man tror är minsta gemensamma nämnare då. Men kvadratsmart kan jag ställa upp för och det var ju balkong åt rätt håll och renoverat kök så att där finns som sagt kvaliteter. Och när jag gick in i den här lägenheten så tittar jag liksom inte på de stylade grejerna utan jag letar ju liksom efter något helt annat och då kan man uppfatta som nästan lite udda som bostadsrättsköpare. Det här tycker jag också är något konstigt med mäklarna, att mäklarna alltid ritar upp sådana där lite halvt felaktiga planlösningar. Istället för att gå till stadsbyggnadskort och hämta ut hundradelarna och rita upp planen så ritar de en egen lite tillfixad planlösning som inte stämmer. Och sen står det förbehållet att måttavvikelser kan förekomma. Så att om man tittar på den här bilden så kan man konstatera att det ser ut som arbetsytan mellan köket och diskbänk eller spisen och diskhon är liksom en meter, i själva verket är den 30 centimeter. Balkongen sitter på fel ställe också. Så att det är ganska mycket saker som är fel i de här mäklarvisualiseringarna av bostäderna. Så är man kritisk så får man ju gå in där med sin egen tumstock och kolla måtten för att se hur det egentligen hänger ihop. Och de här är också någon sorts abstraktion där man då inte kan se om de där garderoberna är gamla eller nya eller vad de är egentligen. Så det här är hur lägenheten säljs. Och vad letar jag efter då? Ja, jag letar efter om det hur mycket original det är kvar. Jag är ju då antikvarien som är på jakt. Och gick in och tänkte, ja men det var roligt, där är faktiskt ett originalbadrum som ingen har slängt ut. Det var fortfarande de gamla originalgarderoberna i hallen. Där fanns till och med det gamla golvet kvar under en heltäckningsmatta. Och sen ställde jag liksom den här nördfrågan då till mäklaren. Finns de gamla dörrarna kvar på vinden? De här som folk har lyft av. Jag tittar på många liknande lägenheter då, ett rum och kokvrå i samma område och ibland har de ju också sågat upp väggen mellan kokvrån och
rummet då, gjort någon sån där barlösning eller något annat, och ibland var det ganska taffligt gjort. Så det finns väldigt mycket som jag uppfattar som ganska saboterade lägenheter från den här epoken. Och det här ligger ju då i Krokslätt, på den övre delen av Krokslätt på Landshövdingegatan, på Mölndalssidan. Och den här lägenheten, den ligger alltså längst ut i hörnet här till vänster på den här planlösningen. Och i Mölndal är det så bra att då kan man bara klicka sig in på nätet och så hittar man då alla originalritningarna då, bygglovsritningarna är skannade då, så då kunde man ganska lätt få fram, och så kunde man dra upp den här till hundradelar, så kunde man se hur det var tänkt och vad de rätta måtten var också. Här ligger en bostadsrätt som heter Älgen, som ritades av en arkitekt som heter Ragnar Dahlberg 1957. Han ritade en del funkisommarstugor, kolonistugor och områden på Hisingen och annat. Och det är ett sånt här typiskt, ganska enkelt gult tegelhus. Inget konstigt med det, med ett sånt blått HSB-märke som faktiskt sitter precis utanför min lägenhet. Så jag tänker på det, när jag ligger och sover så sitter det HSB-märket precis på andra sidan väggen. Och de här lägenheterna, de här husen, de har ju kvaliteter. De har kvaliteter i trappuppgångar då med räcken och annat. Det här var lite roligt, här var lite detaljer kvar då. Gamla sopnedkast, ingensatta men åtminstone bevarade. En del har kvar sina originaldörrar in till lägenheter, andra har bytt till säkerhetsdörrar. Och sen är det ordentliga då, sådana här marmorskivor då i fönstren också. Fönstren är bytta, men de var bytta till en ganska vettig modell ändå, får man säga. Så det kändes ändå som det fanns någon typ av varsamhet. Huset var inte liksom förstört. Sånt här är ju roligt tycker jag också att läsa, att man inte ska lägga ner någonting som kan orsaka eld eller explosion i sopnedkastet. Det känns lite skojigt att läsa det här uppfostrande, den här folkhemmets uppfostrande ton i de här skyltarna. Och det är lite roligt när de här skyltarna sitter kvar, de berättar ju på något sätt både om en tid och någon sorts attityd mot de som skulle flytta in i det här huset. Och mitt första projekt var ju egentligen att försöka få ordning på de här dörrarna. För att då hade de lyft av dörrarna och ställt upp dem på vinden. Men som tur var så hade de inte rollat dem med vit färg eller bytt några dörrhandtag, utan de var ju faktiskt bevarade som de var från början. Men en hade ju då spruckit och gått och var då skadad. Och då tänkte jag, då får jag försöka renovera den där dörren. Det här kan man ju inte riktigt, det är svårt att läsa sig till i en sån här byggnadsvårdshandbok hur man lagar gabiondörrar. Så det var bara att prova någon egen idé. Spruta in en massa vitlim och tvinga ihop faneren med ramen igen. Som jag gör här. Och sen så var det ju då en del bortfall och då fick man lägga i lite grann. Och sen så fick man också göra viss retusch. Så där det inte var någon liksom faner kvar, där fick man spackla. Och sen fick man stå och måla här med den lämpliga nyanser av brunt för att få ihop det här som man då hade lagat till något sån här likadan nyans. Och reporna kunde man ju då fixa till med lackbets och sen så kunde man klarlacka hela dörrarna efter det. Så det här dörrprojektet, det var ju bara två dörrar som jag skulle, badrumsdörren och garderobsdörren satt kvar, så det var två dörrar jag skulle göra det här med då och få ordning på. Och när jag fick upp de där dörrarna igen så tänkte jag, wow, men nu börjar ju faktiskt en del av 50-talskänslan att återvända till den här lägenheten, och gångjärnen satt kvar. Så att det kändes också som att det faktiskt var görligt och så. Och
Och en annan rolig grej var ju då att hallgolvet fanns kvar, så där låg en svart heltäckningsmatta, men när jag tittar på lägenhetsvisningen så kikar jag och lyfter på den och så inser jag att wow, där ligger de här rutiga linoleumplattorna kvar, precis som det en gång såg ut i farmors serveringsgång när jag var barn. Så det var ju lite nostalgiskt att ta fram dem igen. Och i hallen så var det också då de gamla garderobsinredningen kvar. Dock var den då på mäklar- och visningssätt så var den ju stylad för att försäljas, den här lägenheten. Det innebär att man rollar samma vita plastfärg över allting, över väggar, över listverk, över garderober. Och det är ju inte så praktiskt att ha matt plastfärg på garderobsdörrarna i hallen där man får luta sig och kanske sätter hela handen mot. De hade bytt knopparna på garderoberna också, men det var trots allt de gamla garderoberna och med den gamla städskåpsinredningen med krok för dammsugaren och låda för skoputs och annat längst ner. Så som det brukar se ut i sån här lägenheten. Sen kommer det när man typ börjar tycka det är roligt att liksom plocka fram grejer och börja samla på diverse fynd som kobratelefon och gammalt telefonbord och ett fat från Alingsås keramik och lite sådana här gamla samlarbilder på bilar och Beatles och annat som man tycker det här känns liksom så det skulle kunna passa i det här sammanhanget. Så att det här är ju också liksom... Det här är ju något som är lustfyllt och någonting man gör för att det är kul, och man gör väl det här lite också med glimten i ögat och med lite på något sätt också. Så att det är ju någon sorts lite hobbyprojekt och så. Men man blir glad av det här att på något sätt komma in i det här, tycker jag, när man kommer till hem. Och sen går man ju på jakt då efter rätt föremål. Så att här i ett första skede så hittade jag sådana där plasttrasmattor på myrorna. De krävde väldigt mycket tvätt i badkaret innan de blev rena från all gammal nikotin och annat fett som satt i dem. Jag hittade en stor billig spegel på Lions som fick plats mellan dörrarna i hallen, och jag hittade en rolig gammal retrolampa som jag också tyckte fungerade bra i den här hallen. Så att efterhand så får man ihop det här. Och jag kan också säga då att just i en enrumslägenhet så känner man att det här finns ju möjligheten att göra det här, för det är så få grejer så att de kostar lite, gör ju inte så mycket. Skulle man liksom renovera ett helt hus på det här sättet, då kanske det kan springa iväg lite grann. Hatthyllan hade någon tagit bort. Jag var inne hos grannarna och kollade vad de hade för ett hatthylla, och sen lyckades jag hitta någon faktiskt som liknar en sån hatthylla på Tradera som var lagom stor, så jag fick köpa en hatthylla från Tradera och fixa till lacken. Och sen tänkte jag, vad roligt, nu ska jag börja samla på tidstypiska galgar då, såna här, så att nu det här SJ, men jag har också såna här tillhör Statsverket och andra såna roliga och olika gamla klädesaffärer. Och liksom andra byggnadsvårdsprojekt så kan det gå ut på att man skrapar färg. Så här är då garderobsdörrarna, de var rollade vita. Men de hade ju redan börjat flaga på baksidan, och då var jag igång där med naglarna och började pilla av färgen och insåg att de är ju sådär lite gulaktiga då. Och sen så googlade jag och tittade och tänkte, ja men det där är en typisk HSB-nyans, det måste vara så. Så då tänkte, och sen när jag hade skrapat bort runt de här knopparna och så pratade jag med mina grannar som också höll på att renovera sin lägenhet och sa, ja men där, vi såg nu att det var sådana hål och det har suttit sådana här ticka beslag. Så att då skrapade jag bort färgen och sen så slog jag ut de där igenspacklade pluggarna. Och sen så tog jag bort alla de här... garderobsdörrarna, och så gick jag till en firma som sysslar med att renovera och sprutmåla. Så de slipade bort all plastfärgen och sprutmålade då de här i en blank HSB-nyans. Och sen så gick jag till byggfabriken och köpte rätt slags beslag också. Så fick jag ju tillbaks stilen på hallen. Så blir det så här, och då kändes det ju som att verkligen som den här 50-talskänslan hade börjat komma tillbaka.
Som sagt, jag hade ju grannar som också höll på att renovera sin lägenhet, så vi hade mycket roliga diskussioner då. De rev ganska mycket sina väggar och så hade de skickat bilder här på vad det var för olika tapeter de hittade i olika lager när de renoverade också. Så vi hade ett trevligt utbyte här mellan. Så det skapade också lite gemenskap för oss som var nyinflyttade. Och man kan ju alltid gå runt och spana i en byggnad och spana hur det ser ut i källaren och vad det är för detaljer och vad det är för slags strömbrytare och detaljer som tidstypiska detaljer som skyddsrum nu som har blivit skrämmande aktuellt igen faktiskt också och matkällare och vad det nu är. Och in i det där vindsförrådet så stod det ett gammalt skafferi som är utdraget ur en annan lägenhet, så då fick man reda på hur de här skafferierna ska se ut också. Och när man hade hållit på att styla om den här lägenheten så hade man tagit bort liksom sådana saker som hängare i badrummet och hattill och annat. Så jag letade upp lite andra detaljer här, som den där tidstypiska plasthängaren. Det är någon slags italiensk 60-talsdesign som väl var ganska allmänt förekommande som jag tyckte passade bra i det här sammanhanget. Sen gick jag vidare och rotade i mina föräldrars lådor och efter de rätta 60-talshanddukarna också. Så att liksom, det blev liksom mer och mer. Och jag hittade den här roliga vägguret också på en loppis. Som jag tyckte det här känns ju som det passar in i det här sammanhanget. Och sen när man börjar engagera sina vänner och bekanta här så dyker liksom upp roliga saker då. Som några gamla sängbord som någon hade i källaren i uselt skick som man fick försöka fixa till och lackera om, åtminstone det som var i bäst skick och återanvända. Och man hittar gamla tidningsställ och annat sånt där. Så att det kan dyka upp lite saker på olika sätt. Så att det här blir liksom något litet projekt där man engagerar sin omgivning. Jag kan också säga att en bakgrund som jag har haft det är att jag har jobbat på ett museum och ställt upp en sådär 50-talslägenhet innan, så jag hade ju liksom lite testat lite idéerna innan. Lampa från loppis då i teak och mässing som har fått nya skärmar. Och i fönstret så måste man ju ha den där typiska tv-tranan som det heter, den där tranan som står på alla tv-apparater och som jag har lärt mig var någonting som alla skulle göra i slöjden. Efter man har klarat av smörkniven så skulle alla göra en sån där tv-trana och slipa till. Så det kändes också som det var en väldigt typisk detalj från den här perioden. Och textilt återbruk är ju också spännande att ägna sig åt när man kan hitta det. Så att mina föräldrars gamla köksgardin, den kunde jag återanvända då. Den är antagligen från 57 när de gifte sig. Den här är gult och grått. Och det andra, det här liksom mer udda mönstret, det hittade jag då på en retroaffär som ligger på Krokslätt i närheten av lägenheten. Och tyckte det där var ett fräsigt mönster, det ska jag faktiskt köpa den här biten av och återanvända. Så det här kommer ju också där med återanvändning in som en idé, att man kan hitta gamla grejer och använda en gång till. Så att där blev ju då en gardin av det där roliga tyget och där blev några kuddar. Och sen tänkte jag att man måste ju ha sånt där väggskydd vid sängen, för det är det ju, var det ju alla 50-talsmiljöer. Men sådana här väggskydd går det inte att få tag i. Men det gick ju att få tag i en bastmatta på Ikea som nästan såg ut som ett sånt där väggskydd. Och sen hittade jag den här roliga sänglampan på fåfängan i Haga som jag inte kunde motstå heller. Så att det är liksom roligt att gå på jakt efter sådana saker som känns lite skoj. Och som skymtar ni där att det hänger någonting i fönstret. Och det hänger naturligtvis en rymdkapsel i en tråd, en leksaksrymdkapsel. Det här handlar ju om rymdåldern och rymdkapplöpningen. Så det måste man också ha något som syftar på, tyckte jag. Och sen efterhand så växer ju den här interiören fram då med olika delar från olika håll. Loppisstolar, loppisbord och några soffbord från min svärfar. Och lite olika saker efterhand så tar det här form då efterhand som någon sorts ganska ekonomiskt överkomlig interiör.
Sen blir det så att man efterhand så kommer man att gå på fler sådana retrojakter och då hittar man nya och bättre saker och byter ut efterhand. Så här har jag ju till exempel då hittat en tidstypisk rödlakan matta då, av design av Ingegerd Silov som jag har fått tvättat och gjort vid. Och sen skulle jag naturligtvis ha en sån där filt från Viola Gråsten som jag hittade i mina föräldrars sommarstuga. De är väldigt tjusiga, men ni kanske vet att de är livsfarliga för de är ju permanent malsäkra, det vill säga de är dränkta i DDT när de gjordes på 50-talet. Det har väl en halveringstid, men det är kanske inget man ska lägga nakna spädbarn på eller något liknande. Så att efterhand så jagar man då delar och detaljer och tavlor och annat som man tycker på något sätt passar in i det här sammanhanget. Roliga gamla skivspelare från loppis och sånt. Och även då lite detaljer här som serviser och lite roligt att hitta julpynt och saker som är äldre, av äldre modell. Som tryckt julduk här och mormors gamla gipstomte och lite sånt där och gammal pepparkaksburkor från Suegas och så vidare. Och sådana här typiska små plattor som man ska lägga smörgåsen på är väl också en ganska typisk sån här detalj. Och naturligtvis efterhand så vill jag ju också att jag skulle ha då rätt typ av porslin och kaffekannor. Så att det har ju också gått på jakt efter. Dels i olika lådor och skåp i släktens ägo då. Och sen kompletteringar med, på olika loppisar och på Tradera. Och det här är många av de här, en del av de här serviserna är ju väldigt in och väldigt dyra och en del är ju då lite mer överkomliga. Och just när det gäller matfat så är det väl svårt att köpa dem på nätet eftersom man inte riktigt ser hur repiga tallrikarna är då, vilket de ju ofta tyvärr är. Så det här är ju den klassiska spaljéservisen då från 1948 och sen är det då den här Kryss som är ungefär 10 år yngre som kommer från mina svärföräldrar. De gifte sig 59 så den borde vara ungefär lika gammalt som det här huset. Praktiskt diskställ i 2 våningar kändes som det var bra in och i en liten lägenhet i sån där plastöverdragen ståltråd. Och efterhand så ska jag ju ha en inbyggd sån där reda hylla men den här står där mest så länge. Och då är man precis på gränsen för att de gamla reda hyllorna de har ju glas och de som då är lite nya har plast. Och som sagt man hittar roliga köksklockor och annat. Det här tycker jag också är fantastiskt kul. Medlem av Svenska Plastföreningen. Jag tänkte undra om det är en förening man kan bli medlem i fortfarande. Kökspall måste man ha och här hittar jag en rolig matta på en hembygdsgård som låg undanslängd i ett hörn som jag tänkte den kan jag tvätta och använda. Och det som jag egentligen drömmer om nu är ju då att återställa kokvrån för att den är ju då helt utslängd och ersatt av ett opraktiskt IKEA-kök med alldeles för stor spis och alldeles för lite arbetsyta. Och med utgångspunkt från originalritningen så har jag då gjort en modell här i skala 1-10 hur jag skulle vilja göra om kokvrån så att det blev liksom en mer tidstypisk kokvrå och där jag fick plats med mer och hade mer arbetsyta och så vidare. Och det finns ju nu en firma som heter Funkiskök som gör de här. Och det ska naturligtvis vara virvar och det ska vara 2 rader kakel då på en sån här köksinredning. Så om man ska summera då så kan man väl säga så att man kan vårda bostadsrätter lika seriöst som hus. Även det moderna förtjänar respektfull behandling. Och det känns klimatsmart att man tar vara på det på byggnader och föremål och använder dem en gång till.
och det är faktiskt hållbart och tar tillvara på saker och det är ganska ekonomiskt överkomligt, och slutsatsen är ju faktiskt att det här är lustfyllt och roligt, att det är roligt med byggnadsvård. Jag har ju fått en del uppmärksamhet med det här, både i HSB:s tidning och vi har ju en särskild sida på kulturvård med lite bilder, och jag har också nu senast varit med i Retrorepan som är ett sånt där radioprogram om 50-talet.